Hej mina vänner, hoppas att allt är jättebra med er idag. Med mig är det bara bra, tack. Idag är det fredag och ni har valt att ni vill se mig testa The Bra Instagram BH:n som alla snackar om. Klyft BH:n, trend BH:n. Den trendigaste av dem alla, The BH. Jo, det är den här BH:n som jag faktiskt beställde i min shoppa på Wish video. Länkat där uppe, eller där. Jag kommer aldrig ihåg det. Men länkat i alla fall så ni kan kolla på den. Och den kom tidigare än allt annat. Och jag är så sugen på att testa den här, så jag gav ut den som ett förslag till er. Och ni vill också att jag ska testa den, så jag är överlycklig. Tusen tack för det. Så, vad är då The Bra för någonting? Jo, The Bra är den BH:n som inte har några band eller axelband eller någonting som helst, samt att man kan dra ihop den i mitten så att man får en snygg klyfta. Här är den. Jag beställde den här i en storlek B, för det är vad jag vanligast har. Och jag måste säga så här, det ser lite liten ut. Det ser jätteliten ut, så det kanske blir en boob shop det här. Jag har ingen aning i alla fall. Men så här ser den ut, och det här är det enda. Om man lyfter på det här plasten så är det klister. Jag vet inte hur mycket ni ser, men det är jätteklibbigt. Vilket gör att den ska sitta på brösten utan att man ska behöva ha någon spännen eller någonting annat. Samt att det är en liten nipple look, eller vad man säger. Jag tänkte utsätta den för lite hopp, lite skutt och lite kläder, eller ja, man säger väl så. Så det är den här vi ska testa idag, så jag tänker så här, jag går och byter om. Då kör vi igång. Och eftersom att jag inte vill att detta ska bli någon nakenchock, så har jag faktiskt tagit på mig min bomberjacka så att jag har någonting som täcker lite. Alltså ja, jag behöver nog inte ens förklara, ni fattar vad jag menar. Och sätter jag väl på mig den här då. Jag vet inte hur gott tecken det är på när den här är liksom trög att ta bort, att den är så kladdig. Lätt att sätta på. Den är på! Så här ser den ut på. Otroligt snygg om ni frågar mig, för att det är som typ en topp nästan. Och med den här bomberjackan så blir det riktigt läckert. Inte för att jag skulle gå ut så här, men ja, ni förstår vad jag menar. Men nu kommer vi till det stora, stora frågan. Går det att få en snygg klyfta av den här? Här har vi två band och här har vi den här, så ja, vi testar. Om den går att få ihop. Den är lite trög. Ja, men kolla! Svalorna tittar fram! Yay! Och den sitter faktiskt! Som sagt, som jag nämnde tidigare, jag trodde att jag hade beställt en för liten, trots att jag tycker att det är ju B jag har. Jag känner mig dock lite sned. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det, men det är nog lite snett. Och det känns nästan som att den håller på att lossna lite precis här nere. Men annars så sitter den ju bra och det känns bra. Alltså jag tänker inte ens på den. Och den sitter när man grejer. Jag har tagit fram två klädesplagg som jag har hemma. Vi tar och testar. Så, blusen är på och jag måste säga så här att jag tror att jag har ropat varg innan jag såg vargen. Eller hållt smöret och tappat pengarna eller vad man säger. För att nu när jag har bytat om, alltså jag har tagit på mig den här, tagit av min bomberjacka, så känner jag att det liksom, det känns som att den håller på att lossna hela tiden. Så jag känner att jag går och tar på brösten jämt. Och det vill man ju inte göra om man är ute på dejt eller bara har på sig kläder. Man vill ju inte gå så här. För det känns som att BH:n håller på att rasa ihop. Och jag betalade ju, vad var det, 9 kronor för den här. Och 9 kronor i frakt, så jag har betalat 18 kronor för den här. Men jag vet att den säljs på så många andra ställen för så mycket mer pengar. Så det här kan ju inte vara en liksom engångs-BH, förstår ni vad jag menar? Den borde ju klara mer än att sätta på den och sen bara vara på i någon timme och sen så rasar den ihop. Men jag har tagit på mig min blus nu i alla fall. Och som ni kommer ihåg så var min BH svart och den här är vit. Det är ju ett väldigt konstigt val av kläder egentligen, eftersom att vitt och svart, det brukar inte gå ihop. Men det här sitter faktiskt jättebra. Jag ser den inte. Den är så fin och jag har fått en liten klyfta här, vilket gör att den är väldigt, väldigt tjusig och fin och den är lätt att ha på sig. Och eftersom att den här blusen inte väger någonting så är det en väldigt skön kombo. Det känns som att jag nästan är naken uppe till. Det enda kruxet är ju då att det känns som att den håller på att lossna hela tiden och att
Man får stå och ta sig på brösten hela tiden. Oh. Här har vi den. The Nude Dress. Och som ni ser, man ser varenda liten grej på den här jättetydligt. Och man ser ju alla delar och allting. Och det känns som att den ska rasa ner ännu mer. Det är inte så kul. Man beställer en ny hudfärg till exempel. Åh, nu lossnar den, vänta. Jag har tagit på min bomberjacka igen, bara för att se. Den här kan ju få en riktig urinning i, eller vad man säger. Den kan ju dra ner hur mycket jag vill. Och ja, alltså den gör ju sitt jobb, så mycket kan jag säga. Jag har ju fått en fin svala push-up här. Jag har ett sista test kvar på den här, och det är att ta av den för att se hur det känns. Det kändes ingenting att ta av den, det gjorde det faktiskt inte. Den var väldigt behaglig. Så vad ska jag ge för betyg för den här? Jag köpte den här för totalt 18 kronor. Jag vet att den säljs för nästan 500 kronor på vissa ställen. Är den värd 500 spänn? Nej. Är den värd 9 spänn? Ja, det kan den väl vara. Den är mycket lätt att ta på sig, den är väldigt klistrig, den känns inte och... Alltså... Den fungerar, det gör den, men det där männet som alltid kommer när man testar någonting överhuvudtaget, det är att den känns som att den ska ramla av, och jag vill ju inte gå runt och ta mig på brösten för att det känns som att min BH ska trilla av. Men om man ska använda den en kväll och man har tajta kläder på sig och liknande, varför inte använda den då? Det är det enda jag har att säga, för den fungerar ju. Jag får väl spara den till en bättre dag eller någonting. Hoppas ni tyckte att det här var en trevlig video, och om ni kommer på någonting annat som ni vill att jag ska testa, så lägg gärna en kommentar där nere. Jag vet, det har blivit jättemycket annat att testa nu det senaste, men jag tycker att det är så himla kul. Men det var vad jag hade att bjuda på idag. Tusen tack för att ni kollade idag. Glöm inte att gilla, dela, kommentera och självklart prenumerera, så ses vi igen på söndag blir det. Puss, puss, I love you all.